springa till han. Tror han blir glad? Det är ju faktiskt 50 papp för en brasilianare. Det är rätt mycket pengar som man kan investera i sin tennis, förhoppningsvis. Nej då, det handlar inte om pengar. Eller är det business det här vi håller på med? Vi ska se om man räcker stå in, annars ska vi komma nära ner. This is the interview here. We take this in Swedish or English? Vi tar det i svenska. Ja, absolut. Du får ett wildcard till Stockholm Open. Skönt. Jävla brasse. Hur känns det? Jag är så glad. Det är otroligt att få en ny chans att spela en ATP. Och jag ska absolut göra min bästa. Känns det bra? Det räcker. Ja. Att göra sitt bästa. Nej, men det är de kraven man kan ha, eller hur? Absolut. Jag tycker, Christian, att du har förtjänat det här wildcardet garanterat genom att spela bra i Challenger. Dock på grus naturligtvis. Det ska bli väldigt spännande att se det här inne på det här underlaget. Och vad som är bra med wildcardet är naturligtvis att du får några dagar till på att träna. Och även med du blev lite sjuk i Colombia, så du skulle ju varit här två dagar tidigare, nu kom du lite senare, så du behöver några dagar till. Det tycker jag också är viktigt, att du får akklimatisera dig. Och det här är viktigt också för Davis Cup, att du får några dagar, lite träning och så in här och spela ATPS. Så det blir säkert bra, eller hur? Absolut, absolut. Jag är otroligt laddad. Gött. Jag har varit otroligt bra. Jag började året med, jag ligger 680 något. Och sen från Karlskrona, jag har vunnit många matcher, jag har vunnit 4 titlar i Future, jag har varit i kvartfinal i Challenge 3 gånger, jag har vunnit match i ATP, jag har vunnit match i Davis Cup, så jag är otroligt nöjd. Och jag är bara liksom laddad och jobbar ändå hårdare så jag kan ha ändå bättre resultat. Den svenska publiken har ju framförallt fått bekanta sig med dig i Båstad och du förknippas med utomhusspel, men hur är du inomhus? Den här kommer bli första gången jag spelar en match inomhus. Det kommer bli roligt. Men jag har tränat här 2 dagar redan och känns bra. Det här är liksom inte så jättesnabbt. Det är högt studs. Och jag känner bra. Jag, liksom, min bästa slag är min serve. Så jag tror att det kommer passa mig bra. Nu fick du ett wildcard här av Fidde. Vad betyder det för dig? Ja, jättemycket. Det är liksom... Jag är så glad att få chans att spela en ATP igen och liksom det, jag är så glad.